Studierektor Jan Bertilsson har utkvitterat 2 miljoner kronor på en livförsäkring efter sin bror som fallit över bord från en finlandsbåt. I själva verket befinner sig brodern i Spanien, där han åker runt mellan postkontoren och hämtar ut sin andel av livförsäkringspengarna som hans bror anonymt sänder honom i småposter, posterestante. Sjuksköterskan Violet och prästänkan Agnes har haft framgång med sitt postgirobedrägeri. Över 2 miljarder har de nu på sitt konto och kan efter många förvecklingar äntligen lämna Sverige med pengarna. Tyvärr får polisen tag i de vetelängder sedlarna var inbakade i och de måste nu fly landet för att inte gripas. Det enda de får med sig är 3 vetelängder med cirka 300 000 i. På väg till Arlanda bryter Agnes benet och hamnar på sjukhus. Studierektorns dotter Malin som tågluffar genom Europa har just påträffat sin döde farbror livs levande på en strand i Kadakes. Vad som ytterligare komplicerar tillvaron för bröderna är de dikter som poeten sänt sin bror i Sverige och som denne oförsiktigt nog vidarebefordrat till förlaget med uppgiften att det rör sig om opublicerade efterlämnade dikter. Dessvärre anspelar en av dikterna på Sovjets inmarsch i Afghanistan, en händelse som ägde rum långt efter det att poeten officiellt avlidit. Bertilsson försöker frenetiskt få kontakt med ett semesterstängt förlag för att neutralisera detta farliga bevis på brödernas brottslighet. Hallå? Är ni där? God dag. Ja, det här var Jan Bertilsson. Jag är bror till Bo... Jo, det var en sak som jag har sökt er, fast ni har ju haft stängt. Ja, just det. Det var en sak... Det gällde den här diktsamlingen som min bror har... Jag ville... Måndag? Ja, det skulle kanske passa. På måndag, vadå på måndag? Ja, det går bra, på måndag. På måndag blir ingen här. På måndag klockan 10. Hallå, jag förstår inte. Tisdag? Ja, det kanske. Tisdag, ja. Ja, det är inte mig emot. Jag tror väl tisdag veckan efter. På tisdag klockan? Vid 4 tiden kan ni titta hit. 4, utmärkt. Vad gäller det? Jaha, jag kommer på tisdag klockan 4. Vad gäller det? Hallå, jag förstår inte. Vad var det? Det var Skolöverstyrelsen. De vill ha upp mig till Stockholm nästa tisdag. Skolöverstyrelsen? De har väl inte öppet nu? Mitt i semester? Jo, tydligen. Så jag bestämde mig helt enkelt för att börja ett nytt liv. Att förnya mitt författarskap genom att bli en ny person, så att säga. Så det skulle vara väldigt olyckligt om du berättade det här för någon. Ja, jag förstår. Så du kastade en docka? Ja, visst, med mina egna kläder på. Och sen smög jag mig i land utan att någon märkte det. Men du, vi har ju fått en massa pengar. Pengar? Ja, från din livförsäkring. Just det, det är klart. Det tänkte inte jag. Det måste ju betyda att pappa är försäkringsbedragare. Nej. Han vet ju inte om att jag lever. Nej, jag måste ju berätta det här för pappa så han kan lämna tillbaka pengarna. Är du inte klok? Då åker han ju in i fängelse för försäkringsbedrägeri. 10 år minst. Det är ju orättvist. Men behåll pengarna ni. De kommer säkert till användning. Ja, men det är inte riktigt rätt. Nej, men så länge inte han vet om att jag lever så är det ju inga olagligheter. Inte sant? Nej, jag vet inte. Du får absolut inte berätta för någon att jag finns till. För då åker din pappa direkt in i fängelse. Ja, jag vill det. Ja, det gick bra det. Ja, strålande.
månader så går det. Ja, just det. Jo, det är en sak. Det är en sak som jag skulle vilja bekänna. Jaha. Ja, det stod ingenting i recensionen om Afghanistan. Afghanistan, hur så? Ja, det är så att inte alla dikter är skrivna av min bror. Inte? Nej, jag smusslar faktiskt med en av mina egna dikter när jag skickar in hans efterlämnade manuskript. Jag fuskar lite själv med poesi. Ja, jag ville se om ni skulle märka något, men det var ju faktiskt inte meningen att den skulle komma med. Ja, det är den här. Den om Afghanistan. Yes, jag har den, ja. Den är ju inte så tokig. Och nu vill ni komma ut med en egen diktsamling? Nej, jag tänkte att det är lite konstigt att en av dikterna i min brors bok handlar om det här med Afghanistan eftersom han dog långt innan. Yes, ja, du menar så. Det skulle jag faktiskt ha tänkt på. Men det är ju ingen full av konst precis. Hur då? Ja, varför skulle du vara en självkonst? Jo, för att komma på det där. Däremot så... Du har skrivit flera dikter. Nej, det är bara den. Ja, men det var faktiskt den här som vi diskuterade. Ja, den här. Volvo, Beijer, hej alla glada tjejer. Ja. Ja, det verkar som man hade tänkt på att det skulle bli en fusion mellan Volvo och Beijer Invest. Det var ju också senare. Den har jag också skrivit. Alltså, jaha, ja. Är det fler? Nej. Nej, det skulle väl vara allt. Ja, den är ju inte så lyckad. Nej. Ja, vi hade faktiskt tänkt på att lyfta ut den. Jaha, ja. Ja, men som sagt, om någon recensent till exempel skulle höra av sig och undra så kan han ju säga hur det är. Ja, de har ju skrivit sitt, de har aldrig av sig annat än fri exemplar. Nej, men jag tänkte om. Eller någon annan. Någon läsare kanske. Ja, det händer aldrig. Ja, jag tyckte att jag borde berätta det här för att det skulle ju vara lite pinsamt för min bror. Min bror, men han... Eller för er, menar jag. Om ni inte kan förklara det här. Så att om någon läsare eller någon annan person skulle höra av sig så vet ni hur det ligger till. Inga rån och inga stulna postanvisningar. Det måste vara svarta pengar då. Ja, det är väl klart att det är svarta pengar. De måste baka in dem i vetebullar. Vetelängder. Nej, på mig verkar det ju som ett jävla amatörmässigt sätt att förbereda valutasmuggling. I bröd. Exporterar vi bröd då? Ja. Jo, Boberg. Skulle du vilja vara hygglig och kolla om Sverige exporterar vetebröd? Vetebröd? Okej. Okay. Bagaren gav inget. Tanten gav inget. Har vi något annat? Inte en skorpsmula. Och vad gör vi istället då? Nej. Vadå nej? Sverige exporterar inte vetebröd. Jag kunde väl tänka mig det. Vadå? Jag kunde tänka mig det, sa jag. Tack. Vad konstigt att de inte har hört av sig. De vet kanske inte att jag ligger här. De har inte varit hos bagan heller. Har du frågat honom? De har inte varit där sedan du bröt benet. Då är vi inte misstänkta, ska du se. Då kan vi ju börja ta ut lite igen från kontot. Ja, jag funderar på det. Jag ger dig en fullmakt. Nej, det verkar misstänkt. Vi väntar till du har fått av det gipset. God morgon. Hur känns det idag då? Det är alldeles utmärkt, doktorn. Kan vi inte ta av det här otäcka gipset nu? Nåja, sakta i backarna. Får nog sitta ett tag till. Vadå? Ett av våra konton är som alldeles tomt. Det är väl inte avvecklat konto som hänger med bara?
86-01-03-1. 0 kronor. Kan du ta och titta efter vad det är för något, hörru? 86-01-03. Det kan det inte vara. Det är ju fyllnadskontot. Fyllnadskontot? Men där ska det finnas miljarder så här års. Jävligt egendomligt. Det börjar bli lite kyligare nu. Det är väl tid att flytta in till stan snart. Det är kämpigt att köra nu när skolan sätter igång på allvar. Nu vi måste spara några kräfter till Malin när hon kommer imorgon. Ska vi försöka? Mm. Helan går, sjung hopp föder allan lallan lej. Helan går, sjung hopp föder allan lej. Och den som inte helan tar, han heller inte halvan får. Helan går. Sjung hopp föder allan lej. Jag inte smakar det bättre för det inte. Ja, berätta nu då. Hur har du haft det? Var det kul? Hur har det varit? Vad tyst det. Jag tycker vi ska göra oss av med den här bilen. Ska göra oss av med bilen? Ja, det är inte rätt att vi har det. Inte rätt? Vad menar du? Varför har han gjort så här? Jag fattar inte. Men jag sa ju det. Ville väl börja ett nytt liv och få en ny identitet. Och så sa jag att jag inte skulle säga någonting. Det är det här med livförsäkringen. Livförsäkringen? Ja, vi har ju fått en massa pengar nu. Och det kan ju inte vara rätt. Eftersom man inte är död. Du får väl lämna tillbaka den då. Nej, det kan vi inte göra. Då åker ju pappa i fängelse. Nej, det går ju inte. I fängelse? Ja, för försäkringsbedrägeri. Men det är ju dumt. Hur som helst så kan vi inte behålla pengarna. Jo. Jag kan inte klara journalisterna längre. De kräver att få prata med det. Nej. Jag tar dem sen. Då är det noll alltså. Vad då är noll? Här, fyllnadskontot. Och det har varit noll sen i maj då vi upptäckte det första gången. Men vi trodde det var ett vanligt datafel. Vad har ni gjort åt det då? Varför sa ni ingenting till mig? Ja, vi trodde att det var ett rent rutinfel som skulle låna upp sig av sig själv. Och nu har folk sina kvitton. De har betalt pengar på postgirot. Ja. Och på kontot finns ingenting. Oj. Vad har de tagit vägen då? Datorn har satt in pengar på något annat konto. Och det är därför alla har fått reskat. Oj. Jo, men de här miljarderna måste ju finnas någon annanstans. Även om blir det fel på ett ställe så blir det automatiskt fel på något annat ställe. Oj. Ja, och det värsta är att vi för ögonblicket inte vet var någonstans det skulle vara för mycket. Fast det får väl postgirot försöka få fram. Det kan alltså vara postgirots fel? Ja, måste det väl vara. Kan man hoppas på det, tror jag. Men pappa, vi måste bestämma oss nu. Bestämma? Vadå? Om vi ska göra med livförsäkringspengarna. Ja. Mamma och jag har diskuterat det här och vi har en idé. Nej, men vad är det här? Vadå, vad är det? Det är till dödsbot. 16 000 i restskatt, titta här.
Ja, men du skulle ju ha betalt in det här i våras. Ja, det har jag gjort också. 17 000 har jag betalt in. Ja, men det kan du inte ha gjort. Då skulle vi inte ha fått den här. Som sagt, pappa. Vi har en idé. Idé? Vad då om? Om hur vi ska göra med livförsäkringspengarna. Ja. Det här, 17 000 har jag betalat in. Det var väl för lite det då? För lite? Ja, men... Det var ju det skulle bli, sa han. Dödsboutredaren. Jo... Eftersom inte vi vill ha dig i fängelse så har vi kommit fram till att det bästa vore att skicka alla de här pengarna anonymt till Amnesty. Amnesty? Ja, det är väl en bra idé. Lade du märke till om det var samma siffror upp till och ner till? Samma siffror? Upp till och ner till. På postgirotalongen. När du gjorde inbetalningen. Här och här. Jag inte vet, jag skulle inte vara det. Jo, det skulle det. Men det kanske inte var det. Men hörru du, vad säger du om det här med Amnesty? Amnesty. Jo, men vi har ju inte alla pengar kvar. Så har vi ju, sen har vi ju bilen och... Bilen, den säljer vi ju. Pianot då? Nej, men pianot kan vi väl ha kvar. Jaha, det har vi kvar. Vad konstigt. Men det är inte en fråga om kronor och ören, det är en fråga om moral. Så om du hämtar ut alla pengarna så lägger vi dem snyggt och prydligt i en låda. Så skickar vi dem till Amnesty. Låda? Ja, en kartong eller något. Vår gamla bil. Jättefint. Men vad ska du nu då? Vi ska ju till stan. Ja, det är så här va. Jag är ju känd på posten i stan. Och det blir en massa prat. Det är väl onödigt. Vi åker till posten i Nybro istället. Ja, okej. Det där är onödigt. Vi ska bara in och vända i alla fall. Kom. Är det tungt? Nej, det är ingen fara. Är det inte en lapplisa där i alla fall? Vadå? Ta nycklarna och stoppa henne. Ja, det där måste vägas. Spanien? Ja, då måste det vara tullhandlingar med också. Nej. Vad har jag dem nu? Ursäkta, jag har lite bråttom. Ställ undan paketet. Det ska bli en överraskning. På golvet. Visst, det är på väg. Jag ska bara tippa lite. Du brukar inte speppa hästen.
Jag såg ingen lapplisa där ute. Du kan väl vänta där ute. Jag kommer snart. Jag kan inte koncentrera mig om du står och tittar på. Följ med mig in ett tag. Det är en sak jag skulle vilja prata med dig om. Gäller det schemaläggningen för vårterminen? Ja, vi kan ju säga det. Ja, det är lite pinsamt det här. Jag vet inte riktigt hur jag ska börja. Pinsamt? Schemaläggningen? Nej. Jo... Jag hade kontakt med min bror i morse. Ja, det var en familjeangelägenhet. Han bor i Stockholm. Han berättade för mig att han hade fått en sjuhelsikes restskatt. Ja, trots att han hade gjort en fyllnadsbetalning i våras. Ja, jag tänkte ju inte närmare på det där då, men så råkade han nämna att det var samma sak med alla på hans jobb. Varenda en. Ja. Ja, det var ju din brors uppslag det där. Vilket då? Det där med blankettfifflet. Ja, jag råkade höra dig diskutera det där över en snabb telefon i vintras. Ja. Ja, möjligt. Ja, jag kommer ihåg det där. Det var ju en idé till en roman som man hade. Vart vill du komma egentligen? Ja, det dumma är att jag gick och pratade om det där. För alla möjliga. Jag tyckte det var ett sånt skojigt uppslag. Bland annat så nämnde jag det för kommissarie Falkner. En kväll på Rotary. Och, ja. Så nu tror folk att det är jag som har gjort det där? Ja. Ja, risken finns. Nej, snälla, det får man, det är bedrägeri. Ja, förlåt mig, jag var bara nyfiken. Men vem tror du det kan vara då? Ja, jag vet inte. Det kanske bara är din bror, han har tjänat för mycket helt enkelt. Nej, det är inte det, nej. Hela Stockholm tycks ha åkt på det där. Han har ringt länsstyrelsen och där var det total kaos. Jag undrar, kommissarie Falkner, hon är anträffbar. Ja, har ni avtalat tid? Nej, det har vi inte. Okay. Hur var namnet? Jan Bertilsson. Bertilsson. Ja, hon känner mig. Ja, det är umligt. Kommissarien har besök av en Jan Bertilsson. Jag läste i tidningarna om det här med den här kuppen mot postgirot. Kuppen? Ja. Det är väl ett fel på datan, så vitt jag förstår. Här står ingenting om någon kupp. Inte? Ja, jaså. Ja, hur som helst, jag oroar mig lite för det där. Jaså? Ja, jag trodde att Bergman hade sagt... Bergman? Ja, skolans rektor. Jaha, vad skulle han ha sagt? Ja, han berättade att han hade sagt... På Rotary, tror jag, i våras... Att... Ja, jo, nu börjar det klarna. Det var någonting om en kuppidé som du och din bror hade. Nej, min bror bara hade det. Men var inte det med postgirot? Ja, just det. Och jag tänkte att eftersom han hade berättat om det här att... Att du skulle bli misstänkt, menar du? Ja, ungefär.
Nej, vi brukar inte misstänka folk innan det har skett något brottsligt. Inte? Nej, det här är ju ett vanligt datafelverkare. Ja, hej då. Och ursäkta om jag störde. Förlåt, får jag titta? Du... Ja, din brors diktbok, ja. Jo, jag köpte den. Alltså, du gjorde det? Ja, det var väl onödigt. Du har kunnat fått ett ex av mig annars. Ja, det var... Ja, då har du märkt... Vadå? Att vissa... Jo, jag hörde det. Hörde? Jo, jag ringde förlaget för jag blev lite nyfiken och de sa som det var. Alltså, du gjorde det? Jag tror att det är fler som har märkt det. Mm. Det är väl tveksamt. Jag menar, de här dikterna kan man ju tolka, hur ska jag säga, profetiskt, eller hur? Ja, det var så jag tänkte. Profetiskt. Stockholmarna har alltså betalt in cirka 2 miljarder kronor i fyllnadsinbetalningar på skatten. Men Skatteverket har inte hittat dessa pengar, vilket medfört att man nu utkräver restskatt i alla fall. Kommer ni att kräva in den här restskatten som ju faktiskt redan är betald? Det är alltså frågan om ett bokföringsfel på postgiro som är ovanligt svårt att lokalisera. Det är alltså postgirot som är syndaren då? Ja, i princip. Men det är ju ni som går ut och kräver folk på restskatt som redan är betald. Ja, men det är ju beroende på att postgirot givit oss felaktiga uppgifter. Men är det rimligt att det är skattebetalaren som ska ta konsekvenserna av det och betala sina skatter en gång till? Ja, hej, det här är Falkner. Jo, du, det är en sak som jag måste fråga dig om. Den här kuppidén som du och din bror hade. Ja, vad gick den ut på egentligen? Ni kommer alltså kräva in skatten. Och så olika nummer? Hur då olika nummer? Kommer Skatteverket också i fortsättningen att låta Postgirot dator ta hand om våra skattepengar? Går det bra? Ja, det finns väl ingen anledning att ändra på det. Ja, tack ska du ha då. Nej. Jag är bara nyfiken, du vet. Nej, jag har ju ingenting med det här att göra. Nederbörd i Svealand och sydligaste Norrland. Men i övrigt i allmänhet mellan 8 och 20 millimeter minst i västra och norra Norrland. Jag skulle vilja ha ett nummer i Stockholm, Rikskriminalen. Snälla doktorn. Vi väntar till på fredag. Ja, på allihop verkar det som. 86-01-03-1. 77-18-93-3. Det var inte lite olika heller. Agnes, det är fixat. Nu är det panik. Var är pengarna? Nattduksbordet. Det är någonting som heter Samhällsöverföring AB. Samhällsöverföring? Ja, det låter ju betryggande. Finns det några pengar på kontot? 1,901,233,578,45. Hur mycket skulle det ha varit på det andra kontot? Exakt går det inte att säga. Det varierar från år till år. Men det borde faktiskt vara någonting i den storleksordningen. Ja, men då så. Då är det bara att föra över pengarna då. Ja, ni får väl hålla reda på era konton. Tänk om jag skulle sköta mina hushållspengar på det där viset. Det var ju tur att vi hittade pengarna. Ja, ni får väl skicka en blomma till kommissarie Falkner i Kalmar. Det var ju hon som kom på. Jag begriper ändå inte det här. Jag begriper inte hur det här kan ha gått till. Det ska inte vara olika nummer här. Ja, så får ni väl slå en signal till länsstyrelsen och tala om för dem var de har sina pengar. Ja, för det är väl de som har det där andra kontot också, antar jag. Samhällsöverföring. Ja, det tar jag för givet. Är det Nilsson? Vill du kolla vilken instans på länsstyrelsen som har det här kontot? Okay.
privatperson. Agnes Wahl står där. Agnes Wahl? Ja, men det var ju hon, den där tanten med äggkartongerna. Äggkartongerna? Äggkartonger. Du borde vi inte... Men vi har inga pengar. Sista startutrop för linje SK561 till Paris. Final call for flight SK561 to Paris. Den nya Pelle Poulevoul SK561. A destination de Paris. Sortie numéro... Finns inte. Jag är borta, förstår du? Död. En åsna. Jag är också en åsna. Ursäkta, får jag slå mig ner? Vi är visst landsmän. Jag såg er inne på banken just när ni växlade pengar. Ni bor här i närheten av Karakes, Bertilsson. Bertilsson? Aberti. Don Bo Aberti. Ja. Lite nervöst, ta det lugnt. Jag är ingen polis. Polis? Vadå polis? Vad är det frågan om? Ja, det är så att jag råkar vara medlem av en liten förening som... Nej, någon föreningsmänniska är jag inte rädd. Mitt kort kan ni väl ta i alla fall. Jag bor i Barcelona. Det kan väl bli lite ensamt så här, utan omgänge. Ja, midsommarafton var ett helvete. Det är ingenting emot vad julafton kommer att bli. Från en åsna. Från Spanien. Det måste vara Bosse. Stenhårda. Du får ta i lite. Du tog fel bröd. Det där är bagans.
det betyder. Tror jag du hade räknat ut. Nej, jag har inte tänkt så noga på det. Det är domersveden eller något. Domersveden? Nej, snarare tvärtom. Det är dödas samfund. Det är dödas samfund? Ja, det är en sammanslutning av alla oss nordbor som inte finns längre. Inte finns? Ja, som du alltså. Du är ju död, eller hur? Jo, det är klart. Vårt märke. Död tiger. Till olika postkontor runt Costa Brava här. Anonymt förstås. Och med olika adressater. Sen åker jag runt till de olika platserna och samlar in pengarna. Fiffigt. Det här borde ju vara ganska säkert. Själv använder jag mig av ett dotterbolag. Ja, ett dotterbolag. Ja, ett dotterbolag till ett dotterbolag. Ett dotterbolag för att vara helt korrekt. Första punkt på dagordningen är nya medlemmar. Jag kallar blivande medlem nummer 44. Jag ska nu förestava samfundets ed. Säg efter mig. Jag lovar att aldrig avslöja samfundet. Jag lovar att aldrig avslöja samfundet. Ej heller dess medlemmar. Ej heller dess medlemmar. Och att aldrig återvända till mitt hemland. Och att aldrig återvända till mitt hemland. So help me God. So help me God. Varför säger han so help me God? Jag vet inte. De vill väl ha det så. Det är något som har hängt kvar sedan 50-talet. Det säger de i alla filmer. So help me God. Det låter så ödesbestämt på något sätt. Det är mest för stämningens skull. Så kallar vi blivande medlem nummer 45. Det är du. Ja, upp med det. Jag ska nu förestava samfundets ed. Säg efter mig. Jag lovar att aldrig avslöja samfundet. Jag lovar att aldrig avslöja samfundet. Ej heller dess medlemmar. Ej heller dess medlemmar. Och att aldrig återvända till mitt hemland. Och att aldrig... Och att aldrig återvända till mitt hemland. Nej, du vet, jag tror du skulle hämta oss som i lördags. När du var ute i stugan. I lördags? Nej. Ja, men du rök ju skorstenen. Jaha. Jag gick förbi. Ja, det måste väl ha varit Malin som var här då.
Ja, vi träffas till vårn. Du, vi går väl ut till Sjöbornens lag? Nej, tack du. Jag kör. Hallå? Är det någon här? Hallå? Hallå? Är någon här? Tjena. Jag dumma som tog kontot till vårt eget namn. Till ditt namn? Ja, men vi räknar ju aldrig med att åka tillbaka till Sverige. Hur mycket pengar har vi kvar? 118 franc. Vet du, vi sardiner varje dag så kan vi hålla oss vid liv en månad till. Längta hem och längta hem. Du är ju död. Du kan ju inte bara komma hem, begriper du väl? Ja, jag vill fortsätta skriva. Jag har bestämt mig för att ta mitt straff. Det blir några månader i fängelse. Ja, men jag åker ju också i fängelse då. Ja, det är väl klart. Ja, det vill jag inte. Några månader, det blir ju år, förstår du väl? Ja, men vi kan ju dela på pengarna sen. Efteråt, vi gräver ner dem. 10 år, minst. Här utanför till exempel. De är ju på väg till Spanien nu. Till dig. Alltihop. Alltihop? Ja, en låda. Ja, jag skickar den till Eriksson har du lappen? Ja, den har tappat. Tappat? Ja, den har kommit bort på något sätt. Det är otroligt. Skickar man miljoner över halva världen och så går han och lägger bort adressen. Ja, ja, men jag är ju hemma nu. Eriksson i Lansa. Ja, med 2L. Du får hämta lådan. Och det trodde du, va? Jag skulle alltså knalla in på posten i Lansa och säga, god dag, mitt namn är herr Eriksson. Har det möjligtvis kommit en miljon till mig här i en liten låda? Du, det är tullpolisen går och väntar på, fattar du väl? Ja, jag skrev kläder på lappen. Men de bryr sig inte om vad som står på lappen. Jag kan inte titta i alla paket. Nej, det är klart, men risken finns och jag tar inte den risken. Du ville ju åka in, sa du. Ja, där försvann de stålarna. Ja, som du har ställt till det så vet jag just inte om jag har lust att ta mitt straff längre. Jag kan ju inte komma ut på stumt resten av livet. Vi skulle kunna invandra. Invandra? Ja. Från något land. Från Turkiet till exempel. Nej, dit blir man ju bara tillbaka skickad. Afghanistan. Afghanistan, det är bombsäkert. Dit skickas ingen tillbaka, inte som läget är nu. Afghanistan, vad pratar du om där? Jag har ingen aning. Afghanistanska, det kan de inte på invandrarverket. Ja, det kan de säkert. Nej, nej, det är din dialekt. Du är fåraherre. Du talar en ålderdomlig och i stort sett bortglömd dialekt. Ifrån bergstrakterna här i Chitraj. Fåraherre? Ja, det är väl bra. Och sen kan du debutera som den poetiska fåraherden eller skalden från Fettsvansfårens land. 1956 så fick vi hit en ungrare utan pass och papper. Han påstod att han var jurist och han jobbar fortfarande i domsagan. Var han inte jurist då? Ja, det är möjligt. Det gick inte att kolla. Han jobbar där nu. Fåraherde? Ja, det var bra. Och sen sätts du i en snabbkurs i svenska och det klarar du galant. Och sen är det bara att skriva. Poesi från vidderna. Vilka vidder?
De afghanistanska vidderna förstås. Finns det vidder där? Ja, det gör det väl. Finns ju överallt. Ja, i så fall så vore det ju lämpligt med ett litet startkapital om man nu ska invandra. 1 miljon i en liten låda till exempel. Ja, men det kan ju stå där nere. Utan att tullen har tittat i det. Ja, det är möjligt. Men jag åker inte dit. Finns det ingen du känner där nere då? Som kan hämta den? Någon som du kan lita på? Jag känner en som är död och som jag definitivt inte litar på. Död? Ja, precis som jag. Jag skulle kunna skicka Agnes förstås. Agnes, vem är det? Ja, det är en rik gumma i Monte Carlo. Hon skulle kunna pipa ner på ett par timmar med sin kärra och lyfta lådan. En gammal tant! Skulle det vara så att hon torskar så får hon säkert amnesti. Kolla landsnumret till Monte Carlo här. Ja, nu skulle vi haft din doktor här. Han hade nog kommit på något. Säkert. Något dumt. Du berättade aldrig hur han dog egentligen. Nej. Det var en kupp mot kasinot. Ja, det sa du, men... Ganska bra idé egentligen. Jo, det var så här. Hur kan det vara? Ingen aning. Svara du. Ja, men det är din våning. Just därför. Hej Agnes, det är jag. Bo. Nej, Bo Brand. Bosse från Spanien. Jo, jag har ett litet problem som jag tror att Agnes skulle kunna hjälpa mig med. Ja, vad? Ja, hej du. Jag råkar gå förbi. Du har glömt att släcka lamporna på bilen då. Ja, jaha. Oj, oj, oj då. Det är bara... Ja, jag kommer. Ja, det var hyggligt att du sa till. Ja, du vet, det hade ju ändå vägen förbi och det är synd att stoppa in på rysen där. Men du har gjort målen. Sen har du bara förflåden. Nej, jag ramlade och trillade på den så att den ramlade och halkade. Ja, men det kan inte komma hem med en sån. Den byter vi då. Ja. Ja, jag kommer in med bättre sen. Nej, nej, vänta. Nej, den är bra. Ja, men varför? Jag... Du kan ju inte. Ja, men vi ska ju ändå ha sönder den. Den ska skäras upp. Ja. Vi vill ha den så här. Ja. Mm. Ja, 10% får du. Det blir 10 000 kronor det. Det är inte så illa, va? Nej. Ja, ja, jag hör av mig. Hej. 10% på 1 miljon. Det blir väl inte 10 000, det blir ju 100 000. Ja, det är möjligt. Men 10 000 kronor för att gå ett litet ärende till posten, det är i alla fall oerhört bra betalt, eller hur? Och man kan inte ge folk hur mycket pengar som helst. Ja, du pratar som... Arbetsgivarföreningen. Nej, jag måste åka nu. Tänk på det där med invandringen. Och så håll dig gömd. Jag kommer tillbaka övermorgon. Vad han? Brand? Poeten? Vill han ju på bläckfisk? Nej, han var visst hemma i Sverige. I Sverige kan han väl inte vara? Han är ju död. Ja, men det var han i alla fall. Han vill att vi ska pipa iväg till Spanien. Pipa iväg? Ja. Det värsta är att han tror att vi har bilen kvar. Är det något skumt? Klart att det är något skumt. Skulle väl inte få 10 000 om det inte var något skumt? 10 000? Ja. Vi behöver ju pengarna. Sätt på mak. Ja, ingenting. Men nu kan man sälja en sån... Nej, där får du byta. Den är ju alldeles mosig. Ja, den hade bara mosiga. Ja, jag fick välja. Jag tog den som var minst mosig. De är mosiga år. Du, han sa det. De har blivit så här i år. De är alldeles mosiga. Då är den säkert förgiftad. Nej då, den är kontrollerad. Han har intyg på att den är... Men den är mosig. Det är alldeles klart. Tyvärr. Ja, men det gör ju samma. Man ska ju ändå skära upp den. Ja, det är väl kanske lika bra. För det är bara lättare att ta bort skalet. Skinnet. Vad skinnet?
Hola, buenas tardes. Vale, muy bien. Adiós. Postrestante Eriksson, Una Kaja Grande. Señora, tenemos una deliciosa crema a la catalana. Sí, sí. ¿Y algo más? Calamares. No está el paquete. Este señor que tiene por aquí se lo ha llevado. Ja. Tyvärr, herr Eriksson har bett mig. Det här måste vara ett misstag. Ja, det här var ju hemskt konstigt. Ni får ju lov att bevisa det i så fall. Det här behöver inte bevisas någonting. Han bad mig först. Ni kan väl inte veta när han bad mig? ¿Desea algo para beber? Por ejemplo, vino, vino especial de la casa, cerveza, champán, agua mineral con gas. De acuerdo. Det har knasat till sig lite. Vem var det? Vad ville polisen? Han vill bjuda mig på lunch, förstår du? Polisen? Lennart, han. Lennart. Lennart? Mm, det är en kompis till Bosse, förstår du. Så jag... Ja, ska vi säga så. Vi ses på torget, va? Med kyrkan, du vet. Vi ses klockan 2. 2 nu. Mm. Jag fixar det här. Mm. Är han lite tjusig? Está servida.
Hej. Nu har det knasat till sig ännu mer, förstår du. Så nu... Jag kan inte komma. Tyvärr. Jag har äntligen hittat min internationella äventyrare. Du, jag bifogar lite pengar så du kan ta det hem. Hej, Agnes. Inget svar. Ja, men herregud, hon kan ju inte ha hunnit tillbaka redan. Frågan är om hon ens har hunnit dit. Ja, eller också har polisen tagit henne. En prästänka har tagit en gamla idé förresten. Men vad i... Känner du henne? Fru Agnes Wahl anhållen i sin frånvaro för den stora miljardkuppen mot postgirot. Känner du henne? Ja. Det är henne vi har bett hämta pengarna i Lansa. Ja, men... Just det. Men Violet, hej! Hej! Har du flyttat utomlands? Nej, jag ångrar mig. Så du ska börja igen då? Ja, det var en tjänst vakant så att det passar ju bra. Du, det har väl hört vad som hände med den fru Wahl som låg här. Du minns henne, va? Ja. Har du hört att hon har... Jo, jag tror jag hörde någonting om det. Är inte det fullkomligt fantastiskt att hon skulle... Söker Violet Birgitta Svensson. Är du som är Violet Birgitta Svensson? Ja, fast det där med Birgitta är väl att ta i lite. Kan vi tala ostört någonstans? Ja, så. Så du tröttnar på Sverige nu då? Ja, trött. Visst du, jag ska gifta mig. Va? Ja, min bror har fixat en rik kvinna i Istanbul. Jag ska åka dit nästa vecka. Jag har köpt biljetten. En gång en enkel biljett. Ja, men blir inte det lite krångligt? Jag menar, du har ju svensk medborgarskap. Du är ju för fan svensk. Du har ju bott här i 15 år. Ja, ja. Okej. Jag har dubbel med medborgarskap. Har du haft mustasch? Det är gammal vid, förstås. Du, den här har väl ingen större glädje av nu när du ska återvända. Så hon bara försvann? Ja, med den här mannen Lennart. Den här sortens brev är ju inte så ovanliga som du kanske förstår. Nej, det är möjligt. Men ni har ju pengarna. De har visst gömda i något vetebröd eller vad det står i tidningen. Och visst. Men bara för att vi har pengarna så slipper man inte undan straff. Nej, det är klart. Men ni får väl hitta henne då. Ja, jag har inte gömt henne. Ja, men du kan väl höra av dig om du hör någonting ifrån henne. Ja, visst. Det ska jag göra. Thank you.
hjälpt Du följer väl med hem på lite vickning nu. Vi har massor med julmat kvar. Ja, tack gärna. Men det blir inget tal den här gången. Du, den här Ahmet Ok, känner du honom? Nej, inte alls. Vilken recension. Denna invandrares behärskning över vårt svåra svenska språk utvinner ur de kvaliteter som inte på lång tid skymtat i tryck. Vad kan man få till en sån mening? Vad heter den? Återkomsten. Har man detta decennium bara tänkt köpa en enda diktsamling så är det denna. Den borde vi ha haft. Han liknar ju lite Bo Brand. Nej, Bo Brand var blond. Ja, men alldeles dragen här över pannan ser du inte, och ögonen. Vem liknar det där då? Liknar? Det är ju Ronald Reagan. Nej, det är en järnhandlare i Skövde som har försnillat 500 000. Mm-hmm. Jaha, ja. Där är den där ventilen, ja. Ja, just. Ja. Ja. Att jäkla galoscherna. Hur gick det med den där hamstern sen? Ja, den dog. Ja, jag fick ju aldrig hålla färdigt mitt tal den här förra gången, för ett år sedan. Nej! Ja, då tar jag väl och skriver då en snutt om appen här. Mm. Det blev väl imorgon eller så någonting. Ja, var det inte en turk här då också? Ja, någon bekant till Jan stackars bror. Jo, det var det. En hemskt tragisk historia. Har ni berättat det för... Nej, du, det har vi faktiskt inte. Nej. Ja, men han var turk. Det har vi. Ja, men hette inte han också Ahmet? Ja, men du, det är ett väldigt vanligt namn i Turkiet. Nu är taxin här, hör du. Jag tycker att det är bäst att passa på den. Den står här och spottar kronor. Mm. Det är väl... Ja, jag blir så jäkla att öka taxi också. Ja, det är väl... Men du vet, en sån här dag så betalar ju tidningen, så det är ju ingen brådska på något sätt. Nej, men det är onödigt. Ja, ja. Ja, ja, hej då allesammans. Hej. Är det något fel på det här låset? Ja, du, det visar upptaget fast det är ledigt. Vi måste laga det. Ja. Snart är jag berömd. Svensk Damtidning vill göra ett jättelikt reportage på mig. Och i påsk så sitter jag på omslaget i Hemmets veckotidning. Utklädd till påskkärring då, eller? I förrgår ringde de från hem till veckan och frågade vad jag hade för favoritfärg. Och vilken bok jag senast hade läst. Och hon med dricker sprit. Och då sa du att... Vid högtidliga tillfällen... Så tar du det ett glas. Just det. Det är så de vill ha det. Det är bra konstigt, va? Här är man på väg att bli jätteberömd. Och ändå skriver jag precis samma poesi som jag alltid har gjort. Ja, det är inte konstigt. Och det är ju så med allting här i livet. Hej. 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 Vad har du varit? Ute. Med vilka då? Några. Kommer sent. Ja, motvind hem. Motvind? Du kom ju hit i bil. Vill du att jag ska gå hem med det här vädret kanske? Natt, hej. Var det hon eller jag som vann den där diskussionen? Hon tror jag. Nej, men fru Eliasson. Ligger ni och tjuvläser nu igen? Klockan är 12:30. Kuppen mot Världsbanken. Är den bra? Mm. Den är mycket bättre än den där tyska boken jag fick av dig. Det finns en sån fantastiskt fin plan på hur man kan tömma ett helt bankkonto utan att någon skulle kunna märka ett dugg. Ja, man skulle ha lite pengar. En ordentlig klumpsumma. Börja inte med det där igen.
Det, tänk om man fick 5 öre av alla människor i hela världen. Hur många finns det egentligen? 4 miljarder. Herregud. Tänk vad med pengar det skulle bli. Du ska vara nöjd med som vi har det. Många som har det så bra som vi. Herregud, det skulle ju bli 100-tals miljoner. Sluta att tänka sådär. Det börjar låta som Ivar Kryger. Kryger? Vad har han med det här att göra? Sov nu.